Rahm. We live in Rustin, Harrisburg, Pennsylvania. Vi är 2 timmar ifrån Washington. Är nere och äter frukost. Klockan är 7 på morgonen. Jag heter Dave. Han är tillbaka i hytten. Och vi väntar på Cassandra och Marcus. Marcus har faktiskt varit och tränat redan. Men Cassandra är på väg ur sängen. God frukost idag med bagels, cream cheese och Nutella. Ses i Washington. Då har vi kommit till Washington. Så mamma har parkerat och vi har åkt 2 timmar nu från där vi var senast. Så nu ska vi gå och hitta en toa, för vi är lite toanödiga. Och sen efter det så ska vi gå och kolla på då, monumentet och ja, lite hus och allting. Så vi har parkerat här utanför. Så ser det ut. Så då kommer vi fram till monumentet. Så här är det. Tar lite bilder. Och där framme är Marcus och Cassandra någonstans. Där då. Nu är vi vid Washington Monument. Det är här. Gud, jag blir inne och kollar upp. Det är väldigt högt upp. Här har vi turisterna. Jajamän. Det är riktigt ut med en äkta turister då. Ja, jag sa det. Vad jag dissade. Aha. Ska vi gå till Vita huset nu, tror jag? Nu är vi vid Vita huset. Där borta är det. Sanna och mamma åkte, eller gick runt, för att de hade blockerat av här eftersom att det var något speciellt som skulle hända. Och det flög en helikopter sen, som vi tror att det var Biden som lämnade efter det Vita huset. Så vi såg helikoptern flyga här med Vita på filmen. Så ja. Pappa är stolt att vara här. Har du någonting att säga, pappa? Nej. Secret Service, I can't not allowed to talk. Nej, vi pratade med Secret Service faktiskt, så det var ju bra. Nej, vi vid monument, måste vara så himla nära. Monumentet för andra världskriget. Erik kan filma. Vad är det här? Lincoln-monumentet. Så har vi Reflection Pool. Här. Oj. Här. Ser man hela vägen ner till Washington-monumentet och allt det andra. Vad känner ni? Är det varmt? Det är varmt. Skönt är det. Vi ska upp här trappan. Mycket vatten. Ja. Vi ska sen ner till Korea. Sen ska vi träffa pappa och åka och käka. Ja, det är väldigt varmt. Eller hur? Mm, det är det. Så här är det om Koreakriget. Hur det var. Maja och mamma. Abraham Lincoln. Nu är vi i monumentet. Nu är vi på Taco Bell, är det kungligt maten? Här har de. Sitter de på rad. Vad dricker du då, Dave? Huh?
kaffe. Senior coffee. Har det gått, Sanne? Har det gått? Så då har vi åkt typ en och en halv timme. Vi har åkt lite bakvägar istället för att vara på 95an som Marcus har guidat oss med. Så nu ska vi gå in på Ross och lite Marshalls. De hade allting här egentligen. Så vi ska väl gå in på så mycket som vi hinner. Sen är det 4 timmar egentligen kvar då, till dit vi ska. Då är vi inte i Orlando än, men då är vi i Ferret. Ja. Så ja, men vi får se hur långt vi kommer idag. Annars så kliver vi upp tidigt imorgon också och åker lite grann till. Men nu ska vi in i alla fall och kolla vad de har här. Nu har vi varit inne på... Men gud, Erik, du kan ju se till när du börjar filma. Nu har vi varit inne på Ross och Marshalls. Så nu är klockan 18.29. Så det betyder att vi har 4 timmar kvar till dit vi ska idag. Det är inte frågan då. Jag har köpt den här nackkudden så jag kan sova bättre. Och vi ska väl äta lite grann innan vi checkar in på ett hotell. Det här var Maja har. Den här kostade 15. Var det bra, Majs? Så, då har vi kommit till Cracker Barrel. Så ska vi äta här, herr pappa. De andra har gått in redan. Pappa med sin nya hatt. Så då ska vi äta här lite grann. Vi kommer filma när vi är där inne. Så nu är klockan typ 8 om jag inte minns fel. Hålla upp, 7:50. Så vi kanske ska åka någon timme mer innan. Så vi kommer lite längre ner mot. Hot pie. Så då har vi kommit fram till hotellet. Vi filmade inte lite grann, men vi var inne och åt där och de hade lite problem där med maten. Ska vi inte ta upp det igen, men så vi inte var helt nöjda med. Men nu är det här i alla fall hotellet och det ser väldigt lyxigt ut. Vi ska bo på rum 214, det är typ det vi har bott på varje gång. Så nu ska vi hit oss och jag vet inte, sen ska vi avsluta vloggen här kanske. Det är ju så att nej, imorgon så kommer vi nog inte blogga eftersom att vi har 10 timmar att åka med bil. Så vi kommer nog bara åka bil imorgon, så därför blir det faktiskt ett uppehåll så att jag och Sanna får vila lite grann också med vloggandet. Så jag och Sanna, då säger vi att vi syns om 2 dagar när vi är i Orlando nästa gång. Hejdå, hejdå. Hejdå. Jag ska bara filma lite grann kort på hur hotellrummet såg ut som vi har här. Så här är bäddsoffan som Sanna och Marcus kommer sova idag för vi turas om mellan det. Och här är sängarna då, som vi kommer sova i. Så såg det ut.